Tjena YouTube, det är Fredrik här. Vi kör på MC War och vi har med Sebastian här, min kusin. Och sen jag kör på. Jag ska joina MC War snart. Jag ska bara göra en stunt på flappla eller något. Han ska göra en stunt på någon väldigt bra server, och den är ju också bra såklart. Det är typ en av mina favoritserver, och den andra så... Jag har inte många server. Va? Du har inte så många servrar, det är därför den där är din favorit. Sebbe, joina, det är 20 sekunder kvar, ja bra. Vad är det för någonting? TDM High Rise. Oh. Nej, det är inte det riktiga textpacket. Jag har det riktiga textpacket. Men alltså, jag har ju det andra. Då kan man, då ser det lite ovanligare ut. Äpplet, ett guldäpple, inte en granat. Glowstone dust tror jag var en granat. Aj, det var du! Oh my god, jag försökte skjuta någon annan när jag träffade dig. Det var jag du prickade. Eller? Ja, jag vet, men jag försökte skjuta någon annan. Men det var tydligen dig jag sköt på. Åh, oh, skor. Okej, men nu ska jag börja starta filmen. Ja, nej. Det laggar så mycket för mig eftersom de har så många plugin. Jag tror jag laddat upp min video. Jag ska ta och kolla det sen. Och då, Asha. Ja. Oh, vapen. Och det laggar lite för mig då. Oh my god, det laggar sönder. Jag laggar tillbaka. Så många plugin för mig. Det ser lagga lite så här. Det är lite små lagg typ ibland. Och nej, eftersom jag det är ett plugin till servern. Ja, säkert. Åh oh, ja. Ah, fyra. Jag har 3 deaths och 4 kills. Jag har 3 kills och 4 deaths. Alltså den här äger. Oh shit! Nej! Simon har joinat pack. Vem är Simon? Du vet den här Simon som tillhör lite av vår släkt typ. Va? Jag står stilla. Är det där han? Nej. Men har inte alltså, han Minecraft eller? Jo, han har Minecraft. Vad heter han då? Han heter väl Simon någonting. Men han kör ju bara typ Simon grejer. Men, så ska det vara en som går inuti mig. Alltså det lagar ju sönder för jag kan inte skjuta. Okej, nu ska jag gå döda i freden. Ifall jag inte faller ner. Ja, jag tog självmord. Jag hoppar in i tomma intet. Okej, jag ska försöka döda dig. På 30 sekunder. Aj. Där dog du, men jag hann inte skjuta dig. Nej. Alltså, så himla dåligt inne för mig. Yes, jag fick ett sista kill. Min sista. Nej, jag måste döda dig. Oh my god. röda vann ändå. Ja, eftersom vi var inne i eran bas också. Va? Ja, det var. Ja. Okej, du var ju blå då. Jag tror att vi behöver pausa lite här. Jag behöver kolla en sak, lite grejer, så vi ses ja, så. Senare. Så BRB. Jag är tillbaka här. Jag skulle bara kolla om jag hade laddat upp videon och
hur lång den var. Så det är ändå snart dags att avrunda, så det var rätt osmart av mig att pausa videon ändå. Så jag tror... Fortsätt inte, vi är samma lag. Tråkigt nog, jag är bakom dig. Nej, han var död redan. Yes, fuck you. Epic Star Wars Messia. Jag visste inte det. Jo, det var en kille som heter DJ Epic. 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 DJ Epic. Ja, men så kommer det någon som står framför bara för det. Wiii. Ah. Oh, jag dödade honom, Fredde. Jag så tänkte jag en trickshot. Alltså jag sköt han mig rakt i huvudet, tror jag. Try! Och fett, just streak. Ah! Jag har 60 killstreak, Fredde. Kan behöva ta upp lite killstreak. Åh shit, han har siktat in sig på mig. Alla försöker skjuta mig. Nej! Alltså ofta man pepprar med en sån där. Det gör man ju fast man pepprar inte. Nej! Simon döda mig! Han står där hemma och skrattar om mohohohohoho sitt onda skratt. Och sen börjar han få... Och då är det tillbaka, jag menar inte att avrunda av, men pausa lite. Pausavrunda. Varför sköt den aldrig? Alltså jag är så himla trött på det här lagget. Så dö någon annan. Äntligen sköt jag ett skott åtminstone. Nej. Och ja, 60 sekunder, en minut kvar. Efter det här tror jag avrundar. Ja, jag tror nog det börjar bli dags att avrunda videon, så att vi ses i nästa avsnitt. Så det är nog del 3 tror jag. Det var det här är del 1 tror jag, va? Ja, nej, det där är del 2. Är det? Mm, du gjorde den när vad heter det, Johannes. Va? Först, ja. Du sa ju såhär, du sprang ju runt såhär och sen kom Jans på till sådär. Nej, alltså det här, den där var bara för skojs skull. Sure. Så vi ses i nästa avsnitt och ni kan gärna subscriba. Så hejdå. Ja. Hejdå.